That's it, sponsras av Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Ja, det är klart det är grymt viktigt att ha en bra, ett bra team runt sig för att lyckas, för att känna sig lycklig överhuvudtaget. Exakt. Ha, om det nu är en familj eller goda vänner. Utan tvekan. Jag tror att det handlar inte bara på jobbet, för man kan dela upp det väldigt enkelt och jag tror folk gör det misstaget. De tänker, ah, men jag behöver bra team i min företag eller bra team, om vi säger du föreläser till exempel, runt mig för att jag ska lyckas. Men som du säger, familjen och nära och kära är också viktiga, för du kan ha vänner, till och med familj, som trycker ner dig istället för att trycka upp dig. Och det är väldigt viktigt, tror jag, att ha personer som pushar. Och vill, inte bara att de vill ditt bästa, för vi kan ha mamma och pappa, de vill ditt bästa, men de säger, ah, det är för stor risk att starta eget. De vill ditt bästa. Ja, ja, ja. Men du måste ha de här kring dig och säga, du, jobba hårt, det är bra. Har du jobbat ihjäl dig idag? Det är bra. Finns inte in affär? Det gör inget. Det kommer fler. Men du, vad är ditt bästa tips då för att hitta dem där? För jag menar, det är ju det som är den stora utmaningen. Jag tror att du måste rensa. Mm. Jag tror starkt på det. Att du måste ta ut för att skapa plats. Mm. Så att, det är typiska klyschor, man säger fem vänner. Men har du fem vänner och de tar ju all din plats. Du har ju inte tid att umgås med någon annan. Märker du att de här tar energi istället för att ge energi? Ta bort några av dem så lovar jag att det kommer komma fler. Har du med? Du, vi säger som det är. That's it.